God kväll, nyhetssändningen Plosjö kan börja. Ikväll så har jag anmält någon som har snott min identitet på community-sajten efterfesten.com. En person utger sig för att vara Marie Plosjö och kallar sig Marie P. Under ett halvårs tid har den här personen skapat sig kontakter och raggar hejvilt på en massa yngre killar. Inte bara detta. Den här personen har sett till att göra sig vän med Gustav Arnestam och Monia Plosjö, min syster. Gustav Arnestam är inte min syster. När man tar kontakt med Gustav Arnestam så meddelar han att det inte är hans konto. Så den här personen har antagligen reggat Gustav Arnestam också, för det ska se ut som att det verkligen är jag. Och lika som med Monia Plosjö, hon har inte heller ett konto på efterfesten. Och det lustiga av allt är att den här Monia Plosjö gör kommentarer i den här som utger sig från mig, som heter Marie P, i blogginlägg och dylikt, för den kapade rakt av från min blogg och skriver till saker som är mindre smickrande. Men Marie P, nu är du polisanmäld. Jag kommer att kontakta efterfesten efter detta. Men bara så du vet det, så finns det en polisanmälan på det. Så jag hoppas att du ser till att även Monia Plosjös och Gustav Arnestams konto försvinner snabbt som bara den. Tack och hej, nyhetssändningen är över.